Nu ska vi höra på maskinrummet. Now we're gonna listen with the for the machine. Let's call the elevator. Tackla. Here I have it. Ska ni ränna? Ja, jag tänkte nu. Jag tänkte ju gå nu. NG1337. Elite! Sådana här fina radlarlampor, man går och skruvar ut. Tur att de var parallellkopplade. Här vill jag komma svart. Let's see.